Fofo, doctor. Wally for president. Okej, ska bara gå ner. Det verkar ju hon i. Hon kamouflerar sig i ljuset. Jättebra. Använd i las för att skära metallplattan efter den vita sönder skugga. Okej. Okay. Ah, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Lite laser. Jag har inte sett den där förut, nu är jag. Ja, för på den här igen. Jag har sett hur det är som är. Jag har ett till varv, tänkte man det. Så är det inte där. Ja, det är inte bara så. Missat, det är perfekt. Det blir ett skeppsvrakspelplats. Okej, okay, det där. Så missar jag. Missar jag artefakt? Jag åker tillbaka som det. Nam. Wally. Eva. Vi måste ta oss härifrån. Okej. Vad säger nu? Ta dig ut ur sandstormen så fort du kan medan du bär Wall och försöker komma till trailern. Okej, du är Eva nu. Så fartökningsknappen. Ja, det hjälper mig jättemycket. Faktiskt, fartökningsknappen. Invertera flygkontroller.
Okej, hur gör jag nu då? Hur gör jag det här? Det här hjälper jättemycket. Kontroller. G. Expressvägskontroller. Okej, fars G. Får se om det funkar då. Okej. Wow, kom. Kontrollerna är inte den bästa. Okej. Dags att visa lite grejer här. Vänta, vad var det hon gjorde med den där? Fick ju tvn att funka, det var coolt. En blomma? Okej. Wow. Hon har ju en unik energi på... Nej! Okej! Iva! Heter hon Iva. Okej. Precis som i filmen. Ja, just det. Nu den här tiden måste jag reda ut vad som är problemet med henne. Iva! Flying bara. Okej. Åk den iväg. Okej. Tillbaka till arbetsplatsen då. Jag är så ledsen. Så ledsen, stackars barn. Så ledsen. Inte halvgjort. Nu skakar hela världen. Men det är inte. Det är ingen sandstorm heller, så det är någonting annat. Eva.
Ja, nu är det dags att race igen. Då. Jag når inte fram. Nej, du kör. Kör vi. Ah, coolt. Han fick den sista stegen där. Hoppa, flyger. Snyggt. Snyggt. Ja. Ja. Nu åker vi till rymden, mina damer och herrar. Nu åker vi till rymden. Det är en lång scen alltså. Massigt liv. Wow. Ja, oh, just det. Nu ska vi göra det här också. Så klättra upp. Wall-E är en badass alltså. Så det flyter väldigt bra spelet alltså. Det laggar inte så mycket som jag trodde jag skulle göra. Inte en bra kvalitet på själva... Ja, nu när jag nämnde så stannade jag på det. Ja, okej. Okay. Inget krasch än, det är bra. Min datum är perfekt. Ja, jag nämnde inte, jag har fått en ny dator så jag kommer att spela lite mer flera spel. Som jag kanske har lite kvalitet. Och även på att du beskriver pussar och att du passar lite på dig till exempel. Men jag har lite för att jag ska spela om hela serien. Plus en överraskning. Jag är med på en kul efter det här. Så har vi flera andra spel som jag verkligen vill spela på. Det är här som jag har. Nu kommer vi inte på det. Jag
faktiskt vad som är till alla lådorna här. Alltså, nu är Eva. Hans röst är så himla rolig. Så catchy också. Det är lätt att kunna hämma det. Det här kommer vara ett rymdskepp. Axiom från By and Large. Bra, bra, bra. Så. Okej. Du är minst en rymdskeppstrid. Okej. Full pot! Tack. Okej, nu är vi framme i skeppet. Smutsig! Älskar den där roboten i näsan. I filmen är jätterolig. Okej, nu ska vi äntligen undersöka den här platsen. Eftersom Wally inte har några gränser att röra sig. Farumarken. Kortslutning blir det. Då vet vi det. Man får kortslutning om man blir aha från början igen. Säkerhetssystemet som du har en lörd på det.